Hej! Välkomna ut i skärgården, södra skärgården för en gångs skull. Jag är här ute med en välfylld purka och snöskor. Jag ska testa hur mitt Hildeberg Allak, hur det står sig vid lite minusgrader. Har en ny sovsäck. Så det är lite mer genrep för att kolla upp vinterkapaciteten. Så hoppas jag på att det blir en fin kväll här också. Jag har några IPA också med. Har vält purkan några gånger så att risken är väl att jag får allt i ansiktet. Men hoppas det ska gå bra. Det är mitten av februari, det var 7-8 grader kallt. Det är fredag eftermiddag, jag drog direkt efter jobbet. Så att det blir mörkt ganska tidigt så att jag ska hitta en bra lägerplats. Just nu åker jag genom skogen här. Min tanke är att jag ska få sjöutsikt, vill jag gärna. Men jag är ganska högt upp, jag vet inte riktigt hur det ser ut här så jag ska försöka ta mig framåt innan det mörknar. Ut på en liten udde här. Det kan bli ganska så nice. Jag hade hoppats på att det skulle klarna upp till kvällen. Få lite solnedgång. Det är ju väldigt fint. Så kan det gå när man springer för att hinna ta timelapse i solnedgången. Nu går jag bara runt och tittar lite var jag ska slå upp tältet. Det är ju panorama fint precis överallt. Jag blir nog ute på den här klippan. Den här utsikten är inte dum alltså. Jag fick upp tältet. Precis, nu börjar det mörkna lite här. Eller det skymmer, det är fruktansvärt fint. Så nu ska jag väl packa in lite grejer innan tältet flyger iväg. Jag tänkte inte ha någon pinnar utan jag lägger i ryggsäck och lite grejer. Ett nytt, lite större liggunderlag. Cellplast. Som man kan antingen kan vika dubbelt eller så kan man lägga över lite grann hela golvet. Lite större än det förra jag hade. Jag tyckte jag hamnade utanför ibland så att jag testar om det räcker med det här och mitt uppblåsbara. Jag tyckte det var lite kallt sist upp i Dalarna. Jag är lite frusen av mig, inte nu är jag men så annars att nu har jag investerat här i en rejäl marmot vintersovsäck med en komforttemperatur på minus 29. Så att om jag fryser nu då är det kört för mig. Så jag kolla tänkte jag har en fotografiapp. TPE, vad står det för? The Photographers. Ja, då kan jag kolla vilket håll solen går upp. Kan jag ju se till att jag har min öppning mot solen istället för solnedgången så ser jag det imorgon. Det kommer bli väldigt fint tror jag. Nej, Allak har ju 2 sidor. Står här och ser det sista orangea från solnedgången nu så bort mot horisonten. Det är väldigt, väldigt fint. Känner kylan krypa sig på lite, men vad jag vill när man har så här fräs i mössa. Jag har fått upp tältet, bäddat. Ska vi laga lite käk nu. Och sen har jag goda förhoppningar nu på att
få se en fin stjärnhimmel om det inte drar in moln. Men ja, just nu ser det inte ut att ha så mycket moln, så håller tummarna för det. Då har jag faktiskt med mig lite lyxigt här. Idag har jag med mig en stol. Min Helinox Share 1 som väger 800-900 gram beroende på hur mycket man tar med. Som är underskattat faktiskt för att sitta i en stol. Det är lyxcamping. Det är sån här hopfällbar ställning. Stark, den klarar 140 kilo så jag kan gå upp lite faktiskt. Sen sätter man i ordning den, lite plockepins och sen har man den här starka väven då. Eller duken eller vad man ska säga. Som man sen sätter på lite smidigt. Sådär då. Sådär. Inte så dumt. Amundsen. Köps där ipor köps. Det är kanske något mer också. Det är någon totempåle på. Apocalyptic Thunder Juice. Ja, men det passar ju bra, va? Fortfarande orange vid i himlen här. Till grej jag har tagit med mig här för att lyxa till det lite. Gör det lite fint. Tog med 2 fotogenlyktor. Så är det. Testa. Ja. Så jävlar. Gör inte så hemma. Rejält med bacon. Steker baconen fint här. Det är lite grann det man har en fältkniven A1 till. Födelsedagskniv, fältkniven A1. Den är alldeles fin för mig, jag måste ha varit väldigt snäll. Den är perfekt om man till exempel ska skära upp påsar med deg. Man ska försöka få i. Slog mig just att jag hade kunnat ta med något tillbehör eller sådär. Men jag jobbade ju då. Jag vill komma ut så fort som möjligt. Jag stärker skålbullen med ett paket extra bacon. Så då. Joho! Ja. Så vaskar vi bacon här som... Så, jag tror att jag tar och käkar lite här direkt i pannan. Jättegott. Så klunk Amundsen till det. Ja. Ja, men se om jag kan få upp lite värme och sen så se om jag orkar med och fota lite. Ska vi se, nu var jag lite... Jag var inte jättekall, det var mer fötterna som började bli. Ska se om den legat här lite och känt på den här, min nya sovsäck. Nästan ingen sport alltså. Det är riktigt varmt och mysigt. Jag tänkte faktiskt ta en till nu. Amundsen. Så håller jag på också och tar en lång timelapse. Timelapse eller Starscape. Ja. Tar många bilder i alla fall på stjärnhimlen och tanken är att de ska bli till en så att det rör sig. Det finns ett antal fallgropar där så att jag ska inte garantera att det blir någonting toppenbra första gången. Nu är det nog dags att krypa till kojs. Nu bara säkerställer vi här att det är ordentligt ventilerat.
Här. Ja, det är mörkt ute. Man tar ner på andra sidan. Så det blir bra. Så klockan på ganska tidigt imorgon. Siktar på att se soluppgången. Så att godnatt små vågor som kluckar. Morgon. Klockan strax vid 7-tiden. Solen går upp 7:30. Jag tänkte försöka se om jag kan fånga en liten soluppgång. Det är några minusgrader, det känner man. Lite kondens här som kommer. Kallt om fingrarna. Wow. Ja, det var inte så fult där heller. Comes the sun, da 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 da. Here comes the sun, then it's all right. Da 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 da. Fångade soluppgången. Försöker klä på mig samtidigt. Lite sten i starten. Ja, lite kondens här också, men inte. Det kommer lite is ner. Inget att tala om här egentligen. Tiden. Förbereda dagens viktigaste mål. Morgonkaffet. Så då. Njuta lite av utsikten. Visste inte att det var riktigt så här fin utsikt här. Jag har varit fiskat här nere. Varit på andra sidan. Men jag har sett på kartan och trodde att det skulle vara... Det är fint med södra skär. Alltså det är lite mer kuperat. Det är väldigt, väldigt fint. När fåglarna, sjöfåglarna kommer och landar här nedanför. Svanarna stegar sig i viken. Väldigt, väldigt fint. Frustrerande på. Min vattenflaska som jag lägga till tältet. Det kom ingenting när jag försökte dricka den. Så då. Som sagt, dagens viktigaste mål. Titta lite på ståndsmässigt sätt. Gud, så gott. Hela din kust södertörn. Det är ju precis den här kuststräckan som Taube sjunger om i Vals på Mysingen. Sjunger de ute och Nottarö och vad det nu är, vilka han rabblar upp där. Så inte bara Roslagen han sjunger om, den gode Evert. Håller på att packa ihop här. Inte kunde utvärdera lite. Första grejen är att fötterna är verkligen trångsektor tycker jag. Jag brukar inte köra här med att lägga ner en varmvattenflaska när man ska sova. Det tar ett tag innan fötterna värms upp, även om man har varm sovsäck. Ska ändå titta på sån här lägerboots eller vad det heter. Alltså lite någon dunfluffskor som man kan ha när man kommer in. Värma upp lite fort, tror jag kan vara bra.
Håller på att packa ihop min sovsäck. Det var fruktansvärt mysig. Men lite kall mot morgonkvisten då. Det var inte på grund av sovsäcken. Den sköt sig väldigt bra. Utan det var för att det kom kyla underifrån. Så att det här X-Speed stora men lite tunnare. Ja, antingen ska jag vika det dubbelt nästa gång. Eller om jag pulkar med mig så tror jag nästan att jag ska ta med 2. För att det var jätteskönt att ha det stora breda när man satt på kvällen och höll på att greja så här hela nästan golvet täckt. Men man kände kylan från snön. Det här faktiskt är väldigt praktiskt. En dry sack. En som håller helt tätt när man rör ihop och knäpper till sådär. Den har jag köpt egentligen till kajak. Jag har en kajaken. Men Big River 65 liter. Man har packat pulka också så kan det vara bra att packa någonting. Så kunna lägga kläder, kanske sovsäck och lite annat i en dry sack. Det är tips. Påsen. Har lite teman på mina påsar. Kök. Hygien. Nu letar jag efter belysningspåsen. Det är lite sådär. Även fast jag ska åka hem nu och ska packa upp allting så det är lite. Jag tror det sitter i sen återigen lumpen. Allting ska ligga på en. Jag blir lite stressad när det ser ut som det gör nu. Att det är lite huller om buller. Jag vill att allting ska ligga på rätt plats så att det ska vara färdigpackat. Så att man kan sticka snabbt om ryssen kommer. Och så kan man hitta saker i mörk. Det finns 1000 argument. Jag kan säga det, passa på att säga det också om tältet. Hilleberg Allack. 2-manna kanske man ska säga nu för att de har ju tagit fram ett 3-manna också. Det föga förvånade klarade sig väldigt bra under ditt Red Label. Precis som Unna, mitt enmanstält. Väger lite mer, 3,3 kilo med pinnar och med stänger. Det har 2 absider. Vilket ju är lite praktiskt, inte minst på vintern. Och så vill jag se solnedgången när jag går och lägger mig. Och så vill jag se soluppgången när jag vaknar. Då kan jag positionera mitt tält väldigt smart sådär. Så kan jag sitta i sovsäcken och titta. Det ska man inte underskatta. Men sen är det naturligtvis av praktiska skäl skönt att kunna ha. Jag brukar säga att absider är överskattat. Det här är ju en ganska liten absid också. Jag fick en fråga om det. Jag tyckte att det var för små absider på Allack. Jag tycker inte det. Det beror på vad man prioriterar. Om jag är ute med barnen så vill jag gärna ha. Vi har ett bergans med stora. Man kan sitta i absiden. Man kan göra saker i absiden. Man kan laka mat i absiden. På ett annat sätt liksom. Man kan vara där. Men när jag är själv så prioriterar jag definitivt att ha den här möjligheten till utsikt. Och komma nära, ligga i sovsäcken och titta på stjärnorna. Det är svårslagbart alltså. Och jag har ju tjatat lite om kondens också. Det var lite samma som Unna. Alltså jag tycker att det är gott om plats. Så att det funkar rätt bra. Jag börjar få upp grejerna. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count. Come on now and take my hand. Hey darling, I love it when it's me and you on the road with
darling. You know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Let's get out, we can leave this city.